Jag heter Christian Abrahamsson och arbetar som lärare och lektor i Svedala kommun. Jag har varit anställd i kommunen som matte-NO-lärare sedan 1995, först på Baraskolan, Spångåsskolan, och sedan 2001 på Klågerupsskolan. 2015 påbörjade jag en forskarutbildning på institutionen för utbildningsvetenskap på Lunds universitet. 2019 var min licentiatavhandling klar och sedan dess har jag haft en tjänst som kommunlektor i Svedala. Min avhandling hade titeln Elevengagemang ur ett NO-lärarperspektiv. Hur lärare uppfattar elevers engagemang och dess betydelse för lärarrollen och undervisningen. Elever är generellt mycket intresserade av naturvetenskap, men det finns en spridd uppfattning att de är negativa till NO-undervisning. Jag kom fram till att elevers intresse är viktigt för deras engagemang, men det behöver inte styra undervisningen. Det finns många sätt som en lärare kan skapa engagemang hos eleverna. Ett exempel är att utmana elevernas kunskaper och föreställningar. Jag såg också att det är viktigt att läraren är medveten om att elevers engagemang kan se ut på olika sätt. Lärare ser framförallt engagemang som ett beteende, men inte som kognitiva strategier. Elevernas reaktioner påverkar läraren. Om läraren misstolkar elevernas engagemang påverkar det undervisningen, och det får i sin tur konsekvenser för eleven. Det finns också en stark koppling mellan elevers engagemang och deras prestationer. Om lärare är medvetna om hur man kan påverka och hålla kvar engagemanget kommer det få positiva effekter på elevernas lärande. Som lektor i Svedala kommun arbetar jag med att stödja utveckling av undervisning på vetenskaplig grund. Ett av mina huvuduppdrag har varit att fortbilda kommunens förstelärare i ett projekt som vi kallar Mind the Gap. Mind the Gap syftar till att minska gapet mellan praktik och forskning. Förstelärare får lära sig hur man finner, värderar och omsätter relevant forskning kopplat till den egna praktiken. Kunskap som de sen kan föra ut på sina enheter. Ett annat uppdrag är att representera Svedala i ett ULF-projekt som fokuserar på förvaltningsnivån unika utmaningar. ULF står för utveckling, lärande och forskning och är en försöksverksamhet där universitet och högskolor på regeringens uppdrag försöker finna en modell för hur akademi och skolhuvudmän kan samarbeta kring forskning. Utöver dessa uppdrag kan jag också bistå enheter i deras utvecklingsarbete. På Klågerupsskolan, där jag har min lärartjänst, har jag ett lokalt uppdrag att stödja rektorer och kollegor.